Det är klart man kan se sig själv stå där på banan med flera tusen på läktarna. Helt tyst, alla kollar på just dig liksom. Om det inte räcker hela vägen så är det ju så, men målet är ju att sikta så högt som möjligt. Du! Bakåt! Du, bak. Yes! Gott är det! Viktigt. Jag började spela paddel nästan 2 år sedan nu. Det var min pappa som tog med mig till paddelhallen. Jag tyckte det egentligen var jättetråkigt. Jag spelade tennis då, men testade. Det var ju då det var coronautbrott. Och eftersom det inte fanns tävlingar i tennis så tyckte jag mycket roligare med paddeln. En vanlig vecka nere i Båstad där jag går i gymnasiet då, det är 3 träningar på skoltid då, och fys på det. Och sen träningar på kvällen. Så säg 10-11 timmar på banan, några timmar fys då. Ett riktigt bra träningspass, mycket liksom övningar. För det är det som får mig att fokusera mer på spelet. Än att till exempel spela matchspel en hel träning. Visst, det är bra det också, men övningar i sig en timme kanske. Sen lite matchspel på, som man får öva man har tränat på liksom. Som det ger mest resultat. Det finns en twist på den här sista rundan. Sista omgången. Den som servar räknar när bollen går över nät. Ja. När vi har kommit upp till 5. Om bollen går mer än 5 gånger över nät, ja, så släpps spelet fritt. Den som servar räknar högt. Ja. Och så 10 armhävningar var det också. 10 armhävningar. Ja. Nordström. Fan, det fanns ju mer än smashen där ju. Mina största styrkor är nog offensiva spelet. Smashen, volleysarna och liksom vara aggressiv. Det kom ju från tennisdubbeln liksom. När Wilson kontaktade mig så var det stort och ärande eftersom det är ett så mäktigt märke inom tennisen. Då jag spelade paddel med stor också, så det kändes ju häftigt liksom att ett så pass stort märke vill samarbeta med mig. Liksom. Ett bra utbud på olika typer av rack. Och jag tycker att jag har hittat ett perfekt rack nu som är ganska hårt rack, vilket jag gillar. Och sen kör jag, innan jag sätter på mina lindor, så kör jag eltejp. Klipper i hälften, kör det längst ner 5-6 varv så det ska passa perfekt för lillfingret. Kör 2 lindor på det, ganska tunt lindat. Från början så spelar jag ju bara lindor. Men då kör jag med, som man ser på Wilsons rack, så har de en röd grej här som sticker ut. På mina gamla rack så är det bara alltså sån där svart skaft hela vägen. Och då är det jätteskönt tycker jag att spela bara med lindor på. Men nu när det sticker ut här liksom, passar inte ganska bra när handen här nere, där handen här är mycket större. Så då kunde man tappa racket, speciellt när man smashar typ. Men lindan blir lite blöt och sådär. Och när jag sätter på det här nu så passar det perfekt för just den här delen av handen. Så att lillfingret liksom nästan som man fastnar i racket. Vilket gör att man har kontroll över racket så man inte tappar det någon gång. Och så man kan ha mycket stadigare grepp i alla slag liksom. Ja, det har hänt några gånger att det inte blev bra. En gång så fick jag hålla på i 45 minuter med eltejpen innan den verkligen satt perfekt. Men det är det värt, för det måste vara bra. Jag insåg att jag ville satsa på padden lite innan jag började gymnasiet. För då gick min utvecklingskurva liksom spikrak uppåt. Jag kände liksom, så här bra har det inte gått på kort tid någon gång. Så då kände jag att det är värt ett försök. Mitt mål med padden är ju
så gå så långt som möjligt och se hur långt det räcker, för jag tror det kan räcka långt. SM var ju absolut ett mål. Inför året började så var det ju SM en av delarna. Sen även att etablera sig mer i stora herrturneringar. Och såklart försöka spela utomlands, som nu när vi var på EM i Valencia. Det var ju jättelärorikt. Fick möta fransmän, spanjorer och italienare och allt möjligt. Och där ser man liksom stor skillnad i hur de spelar. Fick även möta toppmotstånd liksom runt 100 sträckor i världen. Och det var lärorikt, även om man fick stryk liksom, så ser man lite vad är man dålig på. Man var ju kass på vissa grejer som de ser tydligt och punktmarkerar den. Vi mötte ju några spanjorer som var bra där och gjorde en bra match. Och man känner ju att vi har kvaliteter i oss som inte de har. Liksom. Vi har mycket mer aggressivt spel som jag tror kommer gynna framtiden i padel. Där vi har fördelar, men sen har vi mycket jobbat på rent strategiskt. Liksom. Det är så okänsligt! Ja, när det kommer motgångar så vila är viktigt. Men jag skulle säga egen träning är viktigt. För att vara runt massa folk hela tiden när det går dåligt. Då kan man ju känna att varför gör de det så bra? Vad är jag som är så fel? Så då skulle jag säga både mer fysträning där man är själv och bara kan känna jag liksom glöden igen för att jag kan där. Och samma på padden, att man kan gå och träna själv liksom med bara någon kompis eller bollmaskin eller vad det nu är, så man får känna känslan på spelet igen. Vi som ändå har spelat lite med seniorerna nu, vi har ändå fått spela mot dem nu ett tag. Och det måste göras tidigt, för att gå upp från 18-årsklass utan några speciellt mycket poäng i en herrklass, det är svårt. Spelet är helt annorlunda. Juniorerna spelar ju rätt likt varandra. Det ska gå fort och det ska vara fint och sådär. Men här är det bara att sätta bollen så mycket som möjligt och måste se motståndarnas svaghet mer och använda sina styrkor mer än juniorpadden. Så slår det bara det du är bra på, det som är snyggt nästan. Så det är stora skillnader och du måste mentalt också verkligen vara med att det är annorlunda. Du måste acceptera att det är annorlunda, för annars blir det jättesvårt mot seniorerna som aldrig ger upp. Liksom. För i början när jag mötte seniorer så spelade jag ju som mot vilken junior som helst, och det funkar så där. Det funkar ju delvis när man slår sina bra slag. Men slår dina bra slag missar du ofta också, det gör man ju juniorerna. Så kallade juniormisstag. Det har jag ju fått träna på, att slå det lätta slaget från en position jag gillar att slå ett svårare, bättre slag. Där ska du bara in med bollen liksom. Behöver vara mer rörlig i seniorpadden för att kunna slå rätt slag från alla olika positioner till exempel. Så jag får träna en hel del rörlighet nu jämfört med innan. Så det är lite ändringar tycker jag på träningen också, men inte stora ändringar, men ändå ändringar. Jag kommer spela på en annan tom yta nu. Det står en gul kon ute i kanten. Mina spelare på den här sidan kommer starta bakom konen. Vi kan gå in och spela en boll om den kommer i närheten. Två bak på den sidan. Er uppgift är att få bollen att studsa i den här zonen mellan nätet och våra koner. Det är klart det finns grejer att träna på också. Det är mycket mentalt tycker jag i alla fall. Men jag tror absolut, som vi ser, en stor förebild som gör det bra nu, Daniel Windahl. Som han visar ju nästan vägen för många av oss juniorer om hur det ska gå till. Och han själv är ju högt uppe nu. Och jag tror vi juniorer som har många fler år på oss kan komma ännu högre än han. Så jag tror absolut att vi kan nå högt om vi träningen går åt rätt håll. Liksom. Vad jag hoppas att jag befinner mig om 5 år är såklart kanske bo i Spanien och träna på någon akademi eller liknande och verkligen satsa fullt ut. Tävla på högsta nivåerna som går.